God morgon, det är Tobbe här. Det är onsdag idag och det är den 20, vad är det nu? 20 februari är det, just det. Vi går mot den positiva månadseffekten igen och igår så hade vi en positiv utveckling på de flesta av världens börser. Jag tänkte börja med S&P 500 som vanligt, eller S&P 500. Och det vi kan konstatera det är att redan i inledningen så tog sig indexet upp över 1525-nivån som sen utgjorde ett viktigt stöd. Och efter det andra testet av den här nivån så så steg indexet längs 20-perioders glidande medelvärde och stängde på absolut dagshögsta. Här uppe vid 1530,7 vilket motsvarade en uppgång på 0,7%. Som vi kan se så befinner sig ju indexet i en medellång stigande kanal. I den övre delen av den här, den positiva delen av den här kanalen alltså. En bra bit ovanför både 20, 50, 100 och 200 dagars glidande medelvärde vi är uppe inne på dagsgrafen nu då. De här små kursstaplarna som jag har pratat om ett antal dagar och sagt att de antingen var en uppladdning inför nästa impulsrörelse eller ett tecken på avmattning, skulle nu visa sig igår när den här 1525-nivån som jag har pratat om några dagar togs ut att det ser ut att ha varit en uppladdning för nästa uppgångsfas. Det som är intressant att konstatera nu det är att det inte är mer än, vi ska se hur så här så blir det lite mer överskådligt. Det är nu inte mer än 3% kvar till all time high som vi hittar uppe vid 1579 här. Alltså bara en liten bit och vi har inte långt kvar upp till 1552 som var den högsta nivån år 2000. Så vad tror vi nu? Kommer det braka ner när vi kommer upp hit då? Det är svårt att säga. Börsen har stigit 130% sedan den här bottennoteringen 2009, mars 2009, så har vi stigit 130%. Och snittet för uppgångsfasen är ju 100%. Så helt klart det är ju för varje ny rörelse uppåt så ska vi vara medvetna om att vi kommer ju närmare rekyl alldeles oavsett. Och det som är intressant att studera det är ju årsmedelvärdet då som ju är stigande. Men vi ser här att vid de tillfällen där vi har haft ett sånt här långt avstånd ner till årsmedelvärdet så har det inte tagit så lång tid förrän vi har fått en ganska tydlig rekyl. Så vi kan vänta oss att vi kommer få en rekyl snart. Så enkelt är det. Vi har även om allting ser positivt ut nu så ska vi vara beredda på att snart vänder det ner. Hur omfattande den rekylen blir det är alldeles för tidigt att säga. Men så ser det ut. Det var S&P 500 och nu kommer snart OMX.